Nu är det ju så att nu har ni 7 nycklar så ni kan komma både ut och in ur skattkammaren. Men ni kan inte komma åt skatten. För att komma åt skatten så måste ni ha ett nyckelord. Och hos mig så kan ni få en ledtråd till det nyckelordet. Jag kommer att säga 3 påståenden. Och det ger er ett ord som är en ledtråd till det kodordet. Om ni nu kommer med något förslag så säger jag bara om det är rätt eller fel. Men kom ihåg vad jag sagt, om ni skulle säga fel så kanske era kamrater eller när det blir lite lättare förhållanden så kanske ni kan komma på det. Kan jag börja säga mina påståenden? Ja. Ett, det är alltså ett ord ni ska komma åt. Ett, tillsammans med närvaro betyder det lugn. 2. Vissa har ett dystert. Vissa har ett glatt. 3. Människan har 5. Kvinnan. Vad ni är snabba i ett lag. Bra! Det är det. Tack. De kände sån självkänsla. Flickorna som var här uppe. Ja, Stig, är du klar? Jajamän! Det är bara att spänna på sig säkerhetslinan här, sen är det bara att kliva ut på repen. Och du ser ledtråden långt ut på linan där. Den ska du hämta och i den kapseln finns en nyckel som går till den här lilla lådan. Och här har du låset. 2 minuter och 15 sekunder har du på dig och tiden tas när du sätter fötterna på linan. Och... ja, här kommer Ebba! Ebba! Vad bra! Sinne eller sinnen? Jag vet inte. Sinne eller sinnen? Okej, ni kan... Ja, ändå sen, det får vi se sen. Stig, är du beredd? Håll i dig! Nu går tiden! Okej! Heja Stig! Heja Stig! Kom igen! Ja, det är Stig! Det är det som du sen gör! Ja, det är bra! Stig! Stig! Fy vad duktig han är! Usch! Han är kanon! Det är lite vingligt. Ja, det är vingligt. Ja, det är jättebra, Stig. Ja, visst. Super, det går fort. Ja, du, det är snabbt. Det är alltså. Det är jättebra tempo. Nej, men gud vad du... Nu börjar det bli lite upp. Nu är det lite upp först backe snart. Ja, det är jobbigt. Anna, du måste dra en bra jävla. Ja. Det ska vi hitta på, ja. Hej Stig, det är det som du sen gör. Hej Stig, du! Förlåt! Vi måste bränna fångarna. Ja. Okej. Okay. Så, jag är jättefin. Ja! Tillbaks nu! Kom igen! Tillbaks samma väg. Så, jag tar det. Halva tiden har gått. Jag tar det. Ja, det där fixar du. Kom igen nu Stig! Kom igen nu! Andas! Kom igen nu! Kom igen! Hur är det med tiden? Han hade halva tiden han vände. Ja, men det är jättebra! Du kommer klara det här! När han ska hinna hit med nyckeln under, så han måste öka lite. Du måste vara beredd att fånga den. Öka! Tacka! Sista! 40 sekunder kvar, Stig! Du klarar det! Ta in med bägge händerna! Du kommer klara det! Ta in med bägge händerna, Stig! Ta in med bägge händerna! 30 sekunder kvar! Han får snart kasta den. Ja, inte än. Ta några steg till. Ja, det är inte lätt att veta någonting på det, men ni behöver en till tror jag om jag kommer på det. Ja, ja. Okay. Underbart, Lotta! Vad så säker du? Sinnen och skatt.
här behövs en tre stickor för att här är det tre tjejer som ska göra upp om vem som ska göra vad. Och det är bara att hugga in. Den mittersta stickan får det här. Nej, men det är inte sant, det är jag. Tänk vad tiden går. Men det är Anna. Det är jag. Anna. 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 Vill du göra ett äventyr? Innan vi skickar in dig här så ska vi dra nästa äventyr också. Det är tjejerna där med. Okay. Och nu tar vi bara två stickor. Jag blir så nervös. Längsta. Längsta stickan vinner. Och nu, det är du. Det är hon. Du ville inte. Nej. Var det så? Ja, det var så. Det var så. Då sticker du med alla och riggar där direkt. Så Anna, nu är det beredd. Nu gäller det. Kom igen. Okay. 3 minuter har du på det. Sen ska du gå ut igen. Okay. Annars släcks lyset. Kom igen nu. Det här är inget farligt. Hittar man ut här? Det är bara att rusa på. Ja. Och du ska in genom en lucka. Du har kräckat mycket idag, så det är ingen skillnad. Liten lucka där. Ja. Okej. Okay. Försiktigt nu. Hur ska jag ta dem över ryggen? Ja, lapparna sitter på någon av djuren. Oh. Bra, Anna. Bra. Oh. Bra. Oh, bra. Jättebra. Ha det lugnt. Sitter de på någon av djuren? Ha det lugnt. Den här är ingenting på. Är du rädd för spindlar? Nej. Nej, det var ingenting på. Var inte det? Nej.
Titta på den där, det kanske finns. Hoppas. Det var jättedåligt med lappar. Bra kämpat. Du fick mer än några stycken ut. Det är lysande jobbat tycker jag. Jag öppnade två där inne. Ja, det var ingenting. Var det ingenting på den där heller? Jag är inte nog med att de är så små. Ser man darrig också? De var så jättesmå. Ta du som har... Hade jag dåligt med tid då? Så jag kom inte ut för tidigt. Skaka på du. Det värsta är ju att... Kommer jag ut för tidigt? Nej, det står någonting där. Okej. Centrum. Centrum. Okej. Jag tycker inte vi kan stå kvar här och hänga mycket längre. Så hinner vi med till. Jag tycker det går jättebra för er. Hur gick det? Hon klarade det. Klarade hon det? Ja! Anna! Anna! Ja! Ja, ah, det är hjälten, va? Ja. Grattis. Ja, jag är så lycklig. Nu lär vi fortsätta vidare, jag har ont om tid. Ja. Ebba, är du klar? Okay. Fixera så att vi ser ledtråden som hänger ovanför andra fönster där. Dit upp ska du. Och tiden börjar tas. 3 minuter har du på dig. Kom igen nu. Kom igen. Ta linan mellan armarna. Så ja, och så klättrar du vidare. Kom igen nu. Spindelkvinnan bara. Jajamensan. Tänk upp på en kyss. Visst. Spindelkvinnan. Du. Ja, det är bra. Den finns längst upp. Vid tredje fönstret. Mitten. Centrum, det är mitten. Det är bra, den där takten ska du ha. Sinnen, det är också mitten. Sitt inte det i mitten. Mag. Kom igen. Va? Heja, Ebba. På varandra. Nu börjar hon trassla med benen. Ja, nu börjar hon trassla. Nu vet du. Oj. Åh, oh, vilket. Jag får finna och titta bara. Ja, det är bra. Ja, duktig. Det ser ut som att hon har bra ut. Det är bra. Det var verkligen rätt person för det här. Det är bra. Ja, väldigt bra. Underbart, Ebba. Du ser bra ut här underifrån. Ja. Du kan gå till vänster om du vill där. Helt okej. Otroligt bra! Det är jättebra, Ebba! Kom igen! Snabba på nu! Vad fan är han nu då? Högt upp, över andra fönstret där. Oj då, där upp! Hon är stark! Hon är inte så höjdrädd alltså! Nej, hon är stark. Hon är kom igen, Ebba! Vi behöver det här! Ja, det är bra! Oj, vad bra! Ja, det är jättebra! Otroligt! Ebba! Ja, gud! Vilket superlag ni är! Va? Kolla på den här lilla! Den satt på en skorpion! Den satt på en skorpion! Bra, Ebba! Härligt! Kom igen nu! 1 minut kvar! Kom igen! 1 minut kvar! En skriker. 1 minut kvar! 50 sekunder kvar! Ska vi ta den här ramsan då? Vad gör hon nu? Släpp hon ner den till oss då? Ja, hon sliter ner. Det är dags för Ebba Blitz! Hon har inte missat sin snitt! Ja! Ja, det är bra! Kan jag komma ner nu? Hoppa! Hon kan bara hoppa! Hoppa! Ja! Ja! Det är bra! Underbart, Ebba! Vilken tjej! Samvete! Samvete! Otroligt! Jag är så imponerad! De firar ner dig sista bit när jag var kanonstark! Vill jag vidare? Inte skattkammaren! Kom igen! Ebba, otroligt bra! Alltså. Inte skakar man. Vi hinner inget mer äventyr.
Det där blev jag imponerad av, det måste jag då säga. Va? Hon grejade det. Ja, hur som helst. Har ni någon aning om vilket ord det är, tror ni? Ja. Vad tror ni då? Ja, ska vi se. Det gör någonting i kroppen, tror jag. Ja, det är någonting med kroppen. Starkt, Ebba! Starkt jobbat! Kanon! Nu blev jag lite imponerad, måste jag säga. Det är ingen tjej som har klarat den där vägen förut. Ja, det var imponerande, måste jag säga. Lyssna nu då. Här, nu är vi vid skattkammaren och ni har 4,5 minuter på er sedan locket lyft av. Och är det för att ni har fått en minut extra? Det är för att det är en labyrint här in till skattkammaren. Förr var det ju 3,5 minuter. Så det är ungefär samma tid inne där. Ni direkt kommer in där, ska sätta in nycklarna som Kajo ger er direkt. Det är lika bra, de får dem direkt. Så sätter ni in nycklarna i låsen, vrider om alla 7 nycklarna. Rusar ner på era bokstäver där ni tror lösenordet består av. Och vänder er mot skatten, ropar det rakt fram. Och jag ber Monique bli på tigerhuvud. Och så kommer det världens längsta sekunder. Det tar några stycken nämligen, tills skatten ramlar ner, om det är rätt ord. delar du ut dem redan nu? Ja. Ja, det är ditt initiativ, Anna. Du kan nämligen tappa den där nyckeln, men det är upp till er. Ni håller ordning på dem, för det är eran enda väg ut nämligen. Ni kan inte ta samma väg tillbaks. Förstår ni det? Ni kan inte ta någon annan väg tillbaks än genom grinden. Nu sitter den bra. Är ni beredda? Ja. Då lyfter ni av. Då börjar den då. Alla nycklar har vi tagit. Nu så ska vi till vår skatt. Gull! Ja, det är bara Folkarna? Några sekunder kvar tills tiden är ute. Så fort slum och slag igång gången, så då är tiden ute. Kom igen! Var försiktig! Vänta! Ni måste hjälpas åt! Fler på sig! Så inte ramla in, Eva! Nu har tiden börjat, kom igen! Och det är alltså en labyrint här nere nu och ni ska igenom hela den ut till skattkammaren. Ja, det är bra. Kom igen. Ju fortare ju mer tid får ni när ni ska hos skatten. Ju fortare tid. Och tappa nu inte nycklarna! Nej, som sagt va. Se till att inte tappa den nyckeln och ha runt armen där nu. Och sen ställer ni på bokstavna. Kom igen nu! Era 4,5 minuter går. Nu ser ni att det var inte så smart att ta varsin. För nu har ni... Om Ebba har tagit allihopa, nu har ni satt i allihopa. Det här tar tid. Vri om också! Nu går era tid! Ja, gå och ställ er! En till! Vrid på dem! Nu! Nera ställer på bokstäverna! Bokstavera också! Vad blir... Monique! Titta fram på skatten, stå still! Jag säger till om det är rätt eller fel. Det är rätt! Vad roligt! Ni får inte använda fötterna. Kom igen nu, det är härligt jobbat! Det här flytet sviker inte! Himla, vilken upp...
Jag var lite down ett tag där, men sen kom alltihop. Ja, nu får ni börja bära. Ni får inte stoppa i kläderna, men i munnen är okej. Okay. Ni får inte stoppa inne i kläderna. Det är bra nu. Ja, det är bra med ungar, det är bara. Ja, det är bra. Kom igen nu! Aj, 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 aj. Ja, det är bra, Peter. Försiktigt nu. Som ni märker. Grind. Nu får ni rappa på. Nu stängs grinden. Nu får ni vända. Kom hit nu. Nu får ni vända er. Kom igen nu. Grinden går ner. Ni måste komma nu. Kom igen, kom igen. Ni måste kom igen nu då. Ja, det var då den här gnidna rackare. Det var i sista sekunden. Hur fan Indiana Jones på dig. Men de pengarna som är utanför grinden, de är era. Är det? Ja då. Ja, ja. Har ni sett någon sån grinda någon gång hemma där? Jag får leta efter dem i alla fall. Va? Skulle ni vara kvar så ni bara tigermat allihopa eller? Va? Det är massa pengar kvar nu. Ja men tiden var ju ute. Tiden var ju ute. Tigerhår fick du på dig också. Har du tigerhår kvar? Ja, fick du tigern på dig? Tycker du vi ska väga lite pengar? Ja! Det är det alla! Kom igen! Vad tror ni? Om ni tittar ovanför dörren där så ser ni hur mycket det blev. Kom igen nu! Väg! Jag Oj, aj, aj, aj! 23 380! Men jag ska säga en sak. Jag tror inte det var så taktiskt att dela ut nycklarna på vägen innan det. För att den som var snabbast igenom skulle kanske ha haft nycklarna. Ja, visst. Men nu fick ni vänta på varann och det tog en hiskelig tid att få i dem där och få upp låsen. Men ni klarar ju! Ni hade ju rätt ord! Ni hade ju rätt ord! Det är enda en i det här laget! Vad kul då! Ja, det må man säga. Men jag måste medge ändå att jag var mest imponerad av Ebbas klättring på väggen där. Det är ingen annan tjej som har klarat den. Väldigt bra. Och det ska du ha en liten eloge för extra. Ni andra också, ni har gjort en jättefin insats. Jag hoppas att ni har haft roligt. Jättekul. Ja. Jag tror att du har någonting som tillhör Peter. Åh, oh, min skatt! Oj, jag höll på att glömma det! Just, jag höll på att glömma det! Nästa vecka har ni sett guldet som rockar rollar. Ditt guld ska du här få tillbaka! Ja! Plus det här! Plus det här! Oj, det var många ringar också. Ja visst, ett gäng. En helt stim. Har du så många fingrar? Nej, ja, men det är bara... Ja, det är ganska bra. Hade ni någon ramsa förresten? Åh, gud vad sant. Ja, vet, ramsan, hur fan var det? Ja, ska vi ta den då? Ja, en jag tycker absolut ni ska ta. Okej, okay, okej. Okay. Ja, ni har en lapp också. Våra tackor har fått snabbt. De har närmat sig vår skatt. Loppa är en riktig katt. Ebba fixar många skratt. Anna Bock är inte platt. Nu ska vi ha kul i natt. Ja, Kajo. Har du haft roligt idag? Jag har haft jätteroligt. Jag hoppas på att ni där hemma blev imponerade här laget. För det blev vi som sagt på här. En stig kan gå genom den hiskligaste, ruskigaste skog. Utan att bli rädd. Och en färdig luftballong kan man ju lite skämtsamt kalla för högfärd. Jag förstår att hon ville att jag skulle skoja lite med håret när jag fick den där kammen.
Jag tycker inte man ska vara låst. Man behöver inte jämt gå och se ut som en vanlig människa. Man kan skoja lite också. Men boppers vet jag inte vad det är. Nej, den där kammen var menad som en vänlighet, det är jag säker på. Det var därför jag använde den. Det här var sista gången av Fångarna på fortet på ett tag. Nästa fredag är det en nypremiär av Kär och galen med Lotta Engberg som ni nyss såg i aktion. Närmast en hypnotisk halvtimme. Fångarna på fortet presenterades av AXA och Adidas.